Hej och välkommen till part 2. Jag ska bara... Det var en äcklig mapp. Det var det. Finns inte. Ni ska inte vänta. Så jag... Ja. Kom snart. Hej, jag är tillbaka igen. Sluta bli så där eller? Kör nu! Nej, alltså... Okej, en gång till. Kom igen. Okej. Det blev så igen. Ja, äntligen funkar det. Så. What? Kill the hobo. Men man kanske kan göra det med honom då. Han. Nej, kom igen. Går inte att köra den matchen, den mappen eller? Tillbaka, jag ska bara fixa en grej. Ja, så. Kör vi. Jag sa det att hoppas det är onödande för jag kunde spela. Jag ska spela lite till. Jag kan bara filma i 10 minuter så här recording programmet. Men jag ska gå på fraps snart så. Men upp med det. Tack! Nej! Kom igen! Oh god! Omöjligt! Jag måste tajma det, men jag orkar. Kanske lät lite för mycket. Jag vill gå på person då. Nice. Jag
Nej.